Hej, välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag ska jag idag är jag här med Edvin och vi ska köra cola Mentos. Vi ska lägga Mentos i cola. Det ska bli nice. Så att, glöm inte att prenumerera på Facebook och filma Fortnite och Edvin Time Action eller Time Gaming. Så är det nice. Och jag kommer göra en vlogg eller video i veckan som jag sagt. Alla videos nu under sommarlovet. Så att ja, nu ska vi köra lite cola Mentos här och Edvin då ska börja. Det känns som att sover och följ mig på Instagram också, nå_byen, och på TikTok nå_byen_2010. Det känns som att sommarlovet kommer att vara för evigt. Ja, ska vi, hur många ska man lägga i, en eller två eller? Jag tror jag kommer lägga i två. Okej, okay. Det blir bara mer. Kolla. Det här kommer inte bli en tråkig video i alla fall. Jag har gjort cola Mentos förut, om ni såg videon jag dricker cola, då höll jag och mina kompisar på med cola Mentos. Men den videon blev lite fel, så jag la bara upp det klippet. Ja, nu lägger jag ni. Man måste ha korken redo. Jävlar! Oh, jävlar! Vad kan du dricka? Vilken skum det här är! Ja. Den ligger på botten. Åh, nej. Då får man dricka. Vill du filma mig? Jag lägger i min. Jag ska dricka. Det smakar lite skum. Jo, för fan, jag måste torka händerna. Alltså, det är inte det som är helvete. Ska vi torka att du bor gräset på? Ja, byxorna. Man får bara ta ett tag. Så jag får också vara beredd då. Ja. Hazard, det här är som när USA... det var så här USA uppfann atomer. Jag tror du kan ju ta från din. Det här är fan. Försök inte det här hemma. Försök det på McDonalds. Och gör det inte inne. Gör det ute. Ja. Alltså om du gör det inne. Det kommer bli en fucking fontän i ditt hus. Jag menar, det är ju fan rik. Alltså man är rik liksom om man har en fucking fontän i huset. Men alltså ändå. Okej, nu händer det. Ha korken redo, ha korken redo. Danger, hazard. Jag tar två län. Två? Jag tog två. Två. Det här är min. Ja. Det är inte konstigt. Som fan. Åh fy. Ser du vad det rinner? Ser du vad det rinner? Nej. Sup. Jug. Vi har tagit studenten. Exakt. Men vill du filma mig nu? Vänta, jag ska bara lägga in till här. Kolla nu hörni. Buzz down baby. 1, 2, 3. Va? Det funkar inte lika bra när det redan varit. Ja. Vill du filma mig nu? Du har 10% kvar så. Jag bara torka. Tork. Så. Det blev ju nice. Sen kan vi äta upp alla Mentos. Nu ska jag. Ska du dricka Mentos? Sticker det i munnen? Vill du filma mig? Ska du svälja? Vill du filma mig? Nu ska jag dricka upp.
hoppas att han går i. Oh! Kom igen, man. Eller mannen. Titta. Nej, jag ska vara lite gangster bara. Ta lite mensos. Man ser. One small step for man. One giant leap for mankind. Speed hazard, speed hazard. Det smalde än med kolan. Men det smalde inte med kolan. Jag kanske inte borde äta mentos när jag har kola i munnen. Nej, du spydde inte. Jag kanske inte borde svälja mentos när jag har kola i magen. Nej. Okej, men vill du se mig nu? Nu ska vi gå och köpa en till kolla sen. Ja, måste det, för jag har för lite. Ja, okej. Jag gör en video till min kanal. Skumpan. Ja. Jag vill inte ge dig skumpa. Fel. Det är redan allt skum är borta. Vill du filma mig? Vänta, jag svarade om ditt kolla, jag kommer fan. Vänta. Live reaction. Åh, oh, jävlar! Jag har skett. Ut med. Ut. Vill du filma mig? Ja. Ta ett kauk. Vad mentos i sandlådan? Ni kan se mig ändå. Vi tvättade inte händerna. Disclaimer. Jag äter mentos, hörni. Jag kommer dö. Hej, vänta. Shh. Här är mig. Jo, det var någonting. Inte minst det www.se. Kolla, kolla nu hörni. Kolla nu hörni. Så. Så bara. Tjock. Och så bara. Du får se det live nästan. Ja, oh, jävlar. Mikko då? Mm-hmm.